Nästa kanal i så fall. Du sjunger det sist också, va? I'm on a single. Jag bara lyfter ner den, du gör det nu. Ja visst, jag så. Du sjunger det sist också, va? Åh nej, ja det kanske jag ska göra. Ja, det ska du göra. Då tar vi den stav ner, eller klipp in mig på. I'm on a single. Lite längre. I'm on a single. Det är lite längre singel. Tryck på röd knapp. Om hon är singel. Ja, lite längre. Okej, en gång till. Ja! Fan vad bra. Eller? Ja. Ni är så tysta. Ni är matta av hans kunskap. Det är lite kostigt också faktiskt. Är det din dag får du gå strax bredvid.